gästerna får summera match 3. Glad att vi vinner. Glad att vi har en jäkla moral i vårt lag att orka spela så här mycket försvarsspel. Glad att vi har en målvakt som är jätteduktig. Jag tycker om vårt boxplay, vi gör mål i powerplayen. 5 mot 5 så tycker jag vi har mycket fortfarande att göra bättre, tycker jag. Försvarsspelet är bra, däremot så tycker jag att vi har många delar som vi vill och jag tror behöver göra bättre i vårt spel generellt. Så att jag tycker inte vi har kommit upp på den nivå vi har varit under säsongsavslutningen. Så att jag tror det är bra att ha råd att vara lite gnällig när man har vunnit. Det brukar vara ganska bra. Så att lite grann så. Vi vinner ändå. Jag tycker i alla fall få till några anfall där vi håller kvar pucken i anfallszon och sådär. Men i övrigt så tror jag vi har en nivå till i oss. Och det tror jag kommer behövas sista matcherna i den här serien. Kjelle. Ja, jag tycker att vi som helhet gör en bra match. Förutom andra 10 kan man säga i andra perioder där vi efter deras 2-0 mål. Jag tycker vi blir lite stressade eller vi börjar jaga för mycket. Måste ha koll på att det är en bäst av 7-serie där och då gäller det att hålla sig till sin spelidé så mycket som möjligt. Det är bästa sättet att vinna, ha chansen att vinna 4 matcher och ta sig vidare. Så att den där delen var inte speciellt bra. Första perioden jättenöjd med förutom deras PK-mål då, naturligtvis, eller powerplay-mål. Där vi går bort oss alldeles för lätt i teckningen igen, skulle jag vilja säga. Sen vi gör en bra push, som Roger säger, de spelar ett väldigt bra försvarsspel och Lasse är bra kassa. Jag menar, vi har ju Klus är ju fri i andra perioden, vi har en straff och lite annat mys sådär, så att vi behöver ta lite bättre betalt på det spelet vi har, så kan vi vinna. Men det är väl ingen överraskning att det var en jämn match igen, och så får vi nog räkna med att det kommer vara tills sen ett lag har vunnit sina 4 matcher. Frågor? Tänk lite på Lasse Johansson, Roger. Kan du beskriva lite hur det är jobba med honom och du kanske är imponerad av honom under de här 2 åren som du jobbar med honom? Nej, men det är, nummer 1 är det alla vi ser ute på en hockeymatch, att han är en skicklig målvakt. Men det är inte ni ser som jag får uppleva varje dag, det är att han styr upp försvarsspelet. Framför sig, han är oerhört involverad i hur vi ska spela försvarsspel och är grym på ishockey. En jättehockeysmart målvakt som styr upp dem man har framför sig. Alltså med penna och papper omkringsrummet eller verbalt på isen? Eller hur? Ja, hela tiden. Jag tror att du till och med hör han på isen idag, fast det är rätt så mycket folk i ladan idag. Så han pratar väldigt mycket. Han är delaktig i alla möten vi har. Han kan nästan hålla en hel boxplay-genomgång själv ibland. Så att, han är grym att jobba med. Han är unik på det sättet som målvakt, tycker jag. Hur mycket år kan han stå? Ja, hur mycket som helst. Kjell, hur jobbar du något extra med dina spelare nu i möten? En sån het målvakt som Lasse är, trots allt. De har storspelat egentligen 3 raka matcher. Ja, det har vi gjort. Vi har ju naturligtvis, våra målvaktstränare Alexander Milner har ju gått igenom väldigt noggrant hur det ser ut när Lasse spelar. Och han är ju en rätt aggressiv och offensiv målvakt. Och där tycker jag inte att vi har tagit till oss det riktigt. Utan vi sätter oss i sådana fällor där han får ge sina styrkor på ett väldigt bra sätt. Skulle du säga att ni känner att ni vet vad ni behöver göra för att få hål på honom mer? Ja, det tror jag. Jag tror alla vet. Vi vet vad vi behöver göra mot Frölunda och Frölunda vet vad de behöver göra mot oss. Sen gäller det för oss coacher att få spelarna att utföra ute på isen. Det är inte alltid så lätt, men det är vårt jobb. Det är det som håller en sömlös. Exakt. Vad bra sagt, menar du? Ja, fantastiskt. Spelmässigt dominerar ju kraftigt då. Redan match 1 och 2 så tycker jag att ni hade ett visst spelmässigt dubbel. Frölunda har pratat om att man vill upp en nivå. Är det ni som har packat formen så väl så att ni gör det mycket, mycket svårare för Frölunda nu än under grundserien? Nej, men jag tror att tittar man de sista, ja, ni hade en längre formsvit där. Vi kom ju från 7 raka torsk och avslutade med 8 raka. Och ni hade en bra svit där. Och sen torskade ni 3 matcher, tror jag. Bland annat när ni var här och sen började ni vinna igen. Så båda lagen kom in med bra form. Det är inget tvekan om det. Men vi har ju bara vunnit 2 matcher. 1 match. De har ju vunnit 2. Så att de verkar bättre form.